hade den. Matten stört med jämtunna. Nu räcker det här. Det luktar det. Han borde ha kommit, eftersom hon är här så borde han ju kuta bakåt här. Tror kan ligga här att man står stå där. Måste rätta upp snart. Ja. Han brukar kunna nypa av muren. Ja, inte fan. Han vill inte ha en nype. Nej, han drar ett råd nu. Han är inte det. Jaha. Hade du inte? Mm. Jo. Jag hoppas det. Så var vi. Men, det var ju som du sa. Jag sa för jag har sett det där när de står så här. Ja, men hon kände att han... Ja. Jo, jag såg ju på... De så var lite grå. Ja, ja han var ju grå. Men det var ingen stor här. Vad roligt att se här. Vi står alltså, här. Rätta här igen. Alltså, vi mötte nog fan. Ja, det var roligt att se facit. Först mötte han ju ner. Va? Fick facit, ja. Han, ja, nu fick vi facit där. Men nu vet vi inte facit där. Nu lär det bli bil. Fick du filmen? Ja, jag har 3 minuter så jag filmar nu. Ja. Jag kan inte se den. Det här är så roligt i praktiken om vart hon kändes. Det var ja. Ja, men du, henne och då. Ja, ja, jag har ju, så det blir ju som en ruta fram. Ja. Det här har jag märkt. De står och, ja, det och känner. Man tog på öronen på honom och stod liksom så här och lyssnade. Om de var med på att de trasslade iväg. Ja. Roligt att se jämtunn och han bryter ingenting med högstall eller någon. Han är bara här han. 200 meter ner. Jag är på väg till box hemma som är där vi drev nu. Här låg haren. Säger du Dan? Ja. Det var roligt. Jättekul. Straff då, därifrån, hit. Stock. Det är för sent. Vad händer? Det klickar hela tiden. Hör du det? Plantar så. Det är inte mitt fel. Det är bara som det klickar. Det är bra de här gamla. Kanske för att ta upp en vård. Vad säger han nu då?
skulle ha skjutit till. Nej. Men där dör han. Hörru du, han kom till vatten. Ja. Nej, det trodde jag inte. Nej, jag tänkte. Jo, att han skulle tillbaka. Ja, det, den där ska, den där ska du inte avla på. Nej. Bara att du vet. Om du ska sälja någon jakter, nej. Jag tänkte skjuta igen, men han hade bara landat mig. Ja, för jag fick ju bara i ett och så ska jag starta kameran. Han det där då? Ja, det gjorde jag. Starta kameran. Såg du den eldstaden där du? Ja. Vi väntar på hund för att höra vad det är. Det känns fint att ha med en rykten. Herre jägar. Välskjutet. Ja, han ska vara död. Hej, nu kommer hunden här. Kom. Vad gör han? Äter han upp här? Ja, hon tar honom i alla fall. Alltså om han är halvdöd så är han. Jag filmar. Jag filmar. Man hade stått ett jaktprov. Det syns här. Svärmen där. Ja. Man har tagit rätt högt på henne. Ja, jag ser det. Ja, ja det ser man. Bommar ni nu då? Fan. Jag måste gå dit. Gör det. Jag kan ta det. Nu lär man springa som fan upp här. Ja, men det är det. Du måste ladda. Vi har en ladda. Han rullar ju på. Ja, men det var inte någon vidare fart. Duktig tid. Nej, nej. Ja, han är den gammal av det. Vad var det? Ja, han heter Anders. Det var uppsägaren som sköt. Ja, kan det vara. Roligt. Ja. Hej. Vi ska komma och titta på haren. Ja, för nu har vi vågat komma ut. Jaså? Vad sa du, Anders? Ja, de mördade sig snabbt. Ja, nej.